Final, Ceramic Speed. Fan vad cool. Och där har vi hela banan, ja. Och då får vi 31,4 kanske vi faktiskt. Ah, okej. Okay. Och sen... Jag ska bara kolla. Är det... Det är finalen. Är det... Räknar man på poängen ni har samlat ihop tidigare också? Ja. De gjorde ju fel i ett lopp. Först var det sagt att man skulle göra det. Ja. Men så fick vi ju, så sticker man ju upgrade. Ja, just det. Och så blir det final nu istället. Mm. Jag är med. Då är det här finalen. Och, yes. Och jag bara kollar rules. Heart rate har du koll på. Och sen... ja, men det är jättebra. Det är klart. Just det. Mm, ja, men jättebra. Grymt bra. Och då kommer du ihåg att du har lite energi och dryck med dig och du kan börja ta det redan nu. Så att du är igång. Ligg bara och ta det lugnt nu. Farten blir alltid ganska hård och det är bra att vara lite offensiv, men se till att du verkligen har 2-3-4 cykellängder fram till täten, för att dels är det onödigt att vara långt fram i täten och accelerera och dessutom ta vind i accelerationen. Så att låt andra gå fram och dra. Har det varit power-up tidigare? Ja, det har det. Ja, det är power-up. Så jag kollar upp nu. Ja, men det är inga konstigheter. Grymt bra. Det ser inte ut som tur är med. Nej, jag ska se. Ja, man kommer in sen. Men det är skitsamma vilka som är med. Du ska bara köra och se dem som en klunga. Så börjar vi kolla på konkurrenter sen. Yeah. Och även... ja, jättebra. Hoppa in i något race, vilket som helst. Så ja. Grymt. Aha, den hoppade över automatiskt. Yes. Hur långt har ni kvar till start? 50 sekunder. 50 sekunder. Ja, vi startar med en minut. Ni startar 36 då. Ja. Ja. Ja, men tjena mig då. Har du en kabel kan ni spegla skärmarna. Grymt bra. Och inte för, ja, men, alltså, det spelar inte så stor roll, men du står så bra till, så kom ihåg att det är ändå, du kan ändå ligga på tionde plats liksom, nu när vi kör iväg. Så. Ja. Nej, det gör ingenting om du släpper förbi några. Håll bara en jämn och fin fart. Fortsätt så där, bara jämnt och fint. Nej. Låt dem snabbaste dra iväg bara och så bara flyter med. Nu, det där är hur lugnt som helst. Du behöver inte köra snabbare. Du har lika många bakom dig som du har framför dig. Mycket bra kört. Det blir ingen power-up när man åker iväg där direkt, utan man måste köra ett varv för att få power-up. Nu har du 3 stycken bakom dig, men det är liksom, det är jämnt. Så nu börjar de köra långsammare längre fram, så nu kan du slå på takten lite.
Och när jag säger att du slår av på takten så går du inte ner för långt. Utan du bara lite lugnare bara och slå av 100 watt liksom. Men flyt med över krönet nu. Sen så kör vi nedför här. Då bara njuter du nedför. Här, nu kan vi det här. Så nu njuter du bara nedför. Härligt! Och lugn och fin så kommer du med en liten slingshot-effekt. Perfekt liksom. Och du behöver inte göra något jätteryck så som förut. Utan nu tar du i lite mera. Och så har vi lite extra tryck när vi går upp i backen. Det är många stressade, men låt dem bara stressade liksom. Ligg bara med här. Du är i perfekt positionering och låt några till gå förbi också. Låt några till gå förbi. Flyt över krönet bara. Så ja, flyt över krönet. Bra, känn att du kommer upp i en viss stabil hastighet och då slår du av på takten. Nu kan du slå av på takten. Vila, vila, vila. Ja, jättebra Lisa, det här är hur lugnt som helst. Hur lugnt som helst. Så kommer du ihåg här att du ska köra liten kick här nu. Bara en liten kick för att få med dig lite momentum ner i parken. Och då kan du bara vila nu ner i parken. Och så flyter du med och så trycker du till när det går upp för lite. När du är längst ner och åker upp för trycker du till. Och så vilar du nedför. Och så tryck till lite granna. Och så vila nedför. Bra! Och så lugn och fin. Hitta, du behöver inte köra hårdare. Kom ihåg här, det här brukade du köra för hårt förut. Nu tar du det lugnt. Ta det lugnt. Lugn och fin. Mycket lugn och fin. Lugn och fin. Lugn. Bra. Det räcker gott. Nu låter vi de andra stressa förbi framåt istället. Du ser, du kommer ändå framåt så långt. Fast du tar det lugnt. Mycket bra. Ja, det är så. Känns det bra va? Fick du en fjäder? Ja. Yes. Då ska vi använda fjädern när du precis har gått in i backen. En liten bit upp i backen. Så att du behöver inte trycka den innan backen utan du trycker den en bit upp på kyrkbacken. Om två svängar, då vill du trycka till lite grann så att du kan gå lugnt ner för sen. Så nästa sväng, då vill du trycka till lite grann på krönet. Sen kan du skruva av hela nedför. Samma tänk som i på kullarna nere i parken. Mycket bra. Ja, det kan vi göra. Mycket bra. Har lite fart upp. Fan vad bra då. Så hade du en fjäder va? Då vill du trycka av den här. Kom igen, fjäder. Fjäder. Det är lugn och fint. Lugn och fint. Du får liksom använda fjädern för att vara riktigt lugnt. Bara njuta av en lättare acceleration eftersom att du har fjäder. Snyggt. Det är Lissi Duncan som är längst fram och trycker 5-6 watt per kilo. Låt henne göra det. Och det här var scratch race, eller? Ja. Du ser. Så jäkla skön timing. Nu kan verkligen ligga sist här. Låt drängarna gå fram och jobba. Vila, vila. Fjäder igen. Draftland. Nej. Jag har på sig någonting. Mer. Kom
fantastiskt bra. Kommer du ihåg nu vad Robin sa? Ja, precis. Jag kan släppa förbi dem lite grann här och sen bara en liten kick här på krönet. Då kan du slå av lite grann ut därför. Men när du börjar komma ner så vill du gärna flyta med framåt. Så att du bygger på. Jag tar den. Varför kan inte jag säga? Hur hör du? Jag är jättebra. Förlåt. Vi kan köra draftlinen. Perfekt. Bra, bra. Vila. Ta det lugnt, Jag vill inte spurta. Har du dubbelt? På Discord så sänkte jag ljudet på mig till noll. Då... Lisa, vila. Vila. Nu fick vi faktiskt se ett litet ryck där uppe, men kom ihåg att det är liksom en stor klunga som går väldigt fort. En tre personers klunga kan inte göra någonting än. Men jag förstår ditt tänk, för vi pratade lite om det här förut, att om Lizzie Duncan var några tilldrag, då har du möjligheten att gå med. Men då måste du vara med snabbare. Då kan det inte bli så att det blir 20 meters lucka eller 15-20 meters lucka, utan då ska du ha halvgarderat dig och ligga i rygg redan upp för kyrkbacken. Men jag tänker att nu, det går inte. Lizzie Duncan har kört så jäkla hårt. Vi går över och tittar lite till på Lizzie. För hon är absolut superstark, men jag tror inte att hon skulle vara ut lite grann här bara för att ta bort sin jobb. Ja, ta det lugnt här nu. Ja, du tar den. Fjärden tar du nu, tar du fjärden. Jättebra, då får du med den lite i accelerationen liksom, men du tar det lugnt och fint. Ja, nu kör lite dunkamp igen, men låt henne gå. Och så bara flyter du med i den tempoökning som blir över krönet. Låt henne sticka, hon trycker 450 watt. Det här är bara bra. Låt henne sticka, du gör ingen antydan till att hänga med henne. Utan du ska bara ligga med i den tempohöjning som blir på klungan. Och det är många dragvilliga som kommer att dra i kapp. Så det, hon har ingen chans att dra ifrån. De har ingen chans om de är två stycken eller tre stycken heller. Utan du sitter i den här klungan, sitter du med. För det är så många som drar för att hänga med nu. Och du bara flyter med. Och gör en liten kick nu. Bara en liten kick sådär. Och så det räcker. Nu har du fått belöningen. Och du ligger med och bara dansar över höjderna. Flyt med och bara le åt situationen. För de kommer vara inhämtade vid portalen. Vila. Snyggt, Lisa. Titta, du kan lita på oss. Vila ännu mer nu. Jättebra kört. 8 kilometer körda. 4 varv är körda. Hjälmen. En fjäder igen. Hjälmen. Ja, men hjälmen kan du använda. Den kommer du kunna använda. Men då gör vi så att vi använder den uppe på terrassen. För att där har det varit ganska ansträngt. Så att du kan ju ta det lugnt nu.
så tajmar du en vanlig backe. Och den här gången kommer du göra en backe utan någon hjälp. Och sen så accelererar vi upp farten, men du sitter på klungan och använder klungan som din power-up. Det är de som är din power-up. Så nu tränar du på att göra en bra stigning genom att ligga i rygg på klungan. Och sen sparar du, du spara aerohjälmen tills vi säger till. Så nu ska vi bara tajma och använda klungan som power-up. Det var chili, tungan rätt i mun. Inte snabbare än så. Du flyter med bra, jämnt och bra tryck upp för. Så jämnt som möjligt på 350 watt ungefär. Det räcker med 350, det är ingen som sticker den här gången. Lugn och fin. Lugn och fin, ingen sticker den här gången. Bra, ta det lugnt. Så du känner nu, sitter du lite lugnare, så du behöver inte använda någonting just nu. Vila, vila, vila här nu. Vila här nu. Vila, vila, vila. Vila ännu mera. Bara, och när vi menar att du ska kicka till lite här framme, då är det inte 450 watt, utan det räcker med 300 watt. Så upp till 300 watt här. Och där, ja, det räcker. Och så räcker det, och nu bara ligger och myser bakom alla andra. Mys bakom alla andra. Bra, nu kan du använda power-upen. Bara vila, men nu behöver du inte ta in någonting nästan. Men vila, vila, vila. Vila, vila, vila. Det är löjligt långsamt med aerohjälmet. Det är bra att träna på att använda power-up när man ska använda. Nu får du en ny power-up. Jävlar vad grym du är, Lisa. Fjäder, den vet du var du ska använda någonstans. Ta det lugnt. Låt hästarna gå fram och dra dig. Jättebra. Du ligger lite för långt fram, Lisa. Försök att släppa förbi några till. Bara genom att liksom inte trycka på. Utan släpp förbi dem. Så ja, där ligger du bättre. Mycket bättre där. Lite längre bak. Så ja, ta det lugnt. Ta det lugnt. Jäkla bra. Här får du som svung i kappen då. Så att här kan du liksom bara börja rampa upp lite fart. Men lite granna. Och sen så trycker vi till, nu kan du gå på det liksom, så tar vi en backe upp här nu. Och då kommer du in med högre ingångsfart än alla andra. Och får som fart liksom, och du kan ta det lugnt, ta det lugnt. Du sätter det här i system så jäkla bra. Jämnt och fint, här ska det räcka med 350 watt, du behöver inte vara uppe på 400. Lugn och fin. Ingen som rycker, det är ingen som sticker, du kan ta det ännu lugnare. Ta det ännu lugnare. Vila, vila, vila. Jättebra kört. Ja, du har den fjärde bästa spurten av alla, så vila, vila, vila. Det är de som behöver göra någonting. Du har den bästa spurten i det här gänget nu. Alltså, det är så jäkla grymt. Så du ska bara inte göra någonting annat än att låta dem dra. Så ska vi sätta perfekta spurten sen, Lisa. Vi är med dig. Ta det lugnt, ta det lugnt här. Ta extra lugnt nu. Extra lugnt. Extra lugnt. Ännu lugnare. Mycket bra. Vad fick du för power-up nu? Nej! Ja, men alltså inte den attityden. Det är lugnt.
Det är bättre att få ett plus nu än min näst sista eller sista gången. Så att det är statistik bara. Det är lugnt. Du vet ju vad du använder för power-up i backen. Du använder klungan som power-up. Så jäkla bra. Vila ner för nu, vila ner för här. Det är så bra att komma bakifrån för att de som är längst fram, de tar alldeles för mycket fartvind och så åker de bak och så blir de stressade och du kan bara chilla, chilla, chilla. Och testa nu att göra en lite lugnare backe med jämnt tempo på 320-330 watt. Ja, så kommer du in med lite högre fart än alla andra. Där ja, där har du det. Så bara flyter du med upp nu. Och inte för stressat. Det räcker, det räcker. Jämnt och bra. Jämnheten vinner liksom. Du vill ligga i den här positionen när du kommer över krönet. Det räcker. Du behöver inte trycka till. Du behöver inte göra någon kick överhuvudtaget. Du bara flyter med på din vatt. Märkte du vad skönt det var att ta backen så? Jättebra Lisa. Alltså du kör så jäkla bra, så det här är helt sjukt bra. Nu ska du också tänka att du har reserver om det behövs. Vila ner för, vila ner för. Nobody's even looking me in my eyes. Then you take my hand, finish my drink, say shall we dance? Hell yeah. You know I love you, did I ever tell you? You make it better like that. Don't think I fit in. Vila, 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 vila. Ta det ännu lite lugnare. Hjälmen igen, jättebra. Den här gången kan du använda den. Nej, men vi använder den. Du tränar på tajmingen i spurten. Vi använder hjälmen för att sätta tajming i spurten. Det är långt kvar. Du kommer hinna få många hjälmar innan det är mål. Så det är en mental träning för spurten nu medan vi har lugnt och fin distanspuls på dig. Ligger du på rätt kadens? Känns det behagligt? Nej, det är lite lågt. Ja, lägg lite lättare växel. Det är bra. Lite tidigare, precis. Bara komma in. Ja. Precis, hastigheten var bara 43 km där nere och då är det några som trycker fjärden. Men du behöver inte få någon panik utan hellre bara 330 watt där. Nu sticker hon, men okej, 340-350 watt bara för att flytta med. Bara jämnt och bra. Ingen stress för du vill ligga i den där sticky draft. Den här klungan som sticky draft. Bra, och så vill du ta du airhjälmen nu. Bra, då ja. Och så vilar du lite i deras draft nu. Det här är en bra klunga. Jättebra klunga att ligga med. Jättebra ligger ni. Det här är jättebra klunga. Du behöver inte komma fram. Du behöver inte komma fram utan ligg bara här. Liten punch bara över här nu. Över övergångsstället. Och sen vilar du nu. Vila, vila, vila. Bra. Ja. Tryck till lite här. Och sen vilar du igen. Bra. Och sen är kapp. Och du fick en ganska behaglig resa. Så vila, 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 vila. Slå på takten helt. Vila, vila, vila. Vila, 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 vila. Så jävla bra, Lisa. Jag ska kolla på Zero. Jag bara kolla mest på oss. Ja, det är skitbra.
Jättebra. Det är faktiskt några som tappade där. Så att nu har du åkt av några tillåkare, vilket gör att klungan blir lite mindre. Och det kommer gå ännu långsammare, men vara lite punchy i backarna. Så det kan vi. Så du märker själv att pulsen stack upp från 147 till 157, så att det var helt plötsligt lite tryck. Åh, vad skönt att du har kört sparsamt innan. Vad fick du för power-up nu? Inget. Inget? Ja, men det är bra. Då tar vi lugnt nu. För det är inte troligt heller att någon kommer göra någonting det här varvet. Så då kör vi en vanlig, lugn körning ner för det här nu. Och just en liten kick över krönet. Bara, eller ja, ingen kick, men sådär ja. Och så vilar du nu. Vila. Så kommer de andra fram på fel ställe och tar fartvinden och hjälper dig istället. Titta vad skönt som drar upp farten åt dig. Och du får ligga med i deras klunga. Dra efter dig. Ja, det var ändå 44 förra gången, så att det är lite högre fart nu, men det är bra att känna efter det här lite. Och de, men det är ingen som kör hårt, de använder bara sina power-ups. Men de är stressade och de vet inte, de tänkte nog att någon skulle rycka, men vi vet att de, alltså... Duncombe trycker inte varje varv, utan hon väljer sina stötar. Du har henne vid sidan av dig nu. Ja. Det är bra att veta skillnaden. Ifall det går långsammare när man kommer fram till backen, då kommer den att bli mer punchy. Det låter ologiskt, men det blir ju så. För att det blir ju en accelerationsfas istället som är mera märkbar. Och nu behöver du inte vara punchy här över. Nu kan du verkligen drafta bakåt. Bakåt i fältet. Så låt några till gå förbi. Och det, när du ligger så här bra med, så behöver du inte kicka till vid övergångsstället där uppe innan du går ner i parken, utan du kan ta det lugnt. Den här rastlösheten som Duncan visar, den kommer hon att straffas av, för att hon använder ändå långa spurtmuskler, eller långa spurtkapacitetsmuskler, och det är väldigt slitsamt för henne. Det är många... Vivian van Boven, hon har snittat 4,8. Lisa Hermansson, du har snittat lägst av alla på 3,8. Så det är så överlägset läge. Det finns ingen annan som är under 4,0. Så att du är överlägsen tekniskt. Så lita på oss nu. Vila. Vila. Och det är samma över det här krönet. Känner du att det inte är så högt tempo, så behöver du inte göra någon kick heller. Om du ligger i mitten av klungan så här. Utan då ligger du bara kvar och börjar... Var beredd att skruva ner tempot ner för det här om 20 meter. Så ta det lugnt nu, för du ligger så långt fram ändå. Så låt de andra gå fram. Samma visa igen. De går fram och drar upp. Barbara Frisch och några andra. De tror kanske inte. Ja, bra. Vad har du för power-up? Brassman, bra. Men då kan du... Du kan vänta lite med den. Och så kör vi bara en bra ingång. Hastigheten är normal. Lite låg hastighet, så då, ja, det blir lite punchy. Du kan använda power-upen när du vill nu. Ja, men inte så hårt. Nej, inte så hårt. Ja, så ja. Men använd din power-up. Ja, och så bara, nu fick du 50% bättre draft. Så då vill jag verkligen att du ligger kvar på den här positionen i slutet av klungan. Och bara draftar och låser dig på rygg. Och det är helt okej, upp till 5 meter är helt okej. Så jämnt och bra. Nu kommer du komma in på draft, så nu kan du slå på takten. Vila. Bra, Lisa. Vila. Men det här var lite onödigt att du går upp på 600 watt där. Eller 550 eller vad du gick upp på. Men jag förstår att man blir stressad av att andra trycker power-up och det bara bombar på, eller någon får orangea tal något. Men tänk klungan som en solid klunga. Skit i ensaka individer, för det påverkar inte. Det är bara bra om de sticker. Då behöver inte du signalera att du måste stressa. Utan vila istället. Alltså, vila. Men kör 330 watt. Det funkar jättebra. Särskilt om du har en draft, vän.
då kan du nog gå ner på 310 va? Uppför. Jag förstår, ni kör hårt. Det är ganska snabba varv, men du sitter ju med och draftar med på väldigt bra. Lissi, jag ska göra vidare. Ja, ja, men hon... Ja, vi kan kolla på Lissi. Hon ligger bakom dig och där ska du också ligga. Det är jättebra. Jättebra. Hon ligger på 100 i kadens och 157 i puls just nu. Och hon låg på 165 när hon körde som hårdast. Så hon ligger i 100 i kadens. Så hon vispar ur benen lite för att bara känna på benen lite. Vi håller koll på henne nu. Men hon är ju framme och bak som en jojo. Så att du ligger lugnt och fint över krönet nu. Ta det lugnt, ta det lugnt. Och kom ihåg, sticker Lissi, så låter du någon till gå med henne och sen så flyter du med klungan. Är så pass stark, har så mycket kapacitet i hela klungan så att du vill åka med klungan. Lissi trycker 300 watt nu, 300, hon gör inget speciellt. Ja, 400. Jag har en hjälm. Ja, spara hjälmen, det är ingenting som händer. Det händer ingenting. Ha en lugn och fin körning så jämnt som möjligt. Det händer ingenting uppför. Ingen som kör, ingen som gör någonting. Ja, det är den här fanboven. Hon är ju orutinerad och ligger längst fram. Duncombe ligger också alldeles för långt fram och tar vind. Och alltså, de tar så mycket vind. De ligger på 5 watt per kilo längst framme. Och du kan bara vila. Vila. Vila nu nerför också, för det går lugnt nu. Så passa på att vila lite och kör lite högre kadens. Nu var det en till som åkte av. Vila. Lägg dig sist och titta hur många ni är i klungan. Där, Barbara Frisch. Och så ligger du sist nu och så ser du hur många ni är i klungan. 15 stycken, Lisa. Och du ligger med och kör så jäkla bra. Vad har du för power-up? Hjälmen. Yes. Vi håller koll på Duncan. Vi hoppas att hon går fram och bränner sig lite. Grejen är så här, går hon fram och trycker, då kommer jag ge henne en ride-on och liksom så här bara, alltså hoppas att hon trycker ännu hårdare och bränner sig ännu mera. Och du liksom ökar bara 20-30 watt för att sitta med i klungan. För klungan är så stark, det finns så mycket pang-pang i benen i den här klungan, men de har åkt otaktiskt. Men de gör jobbet för att dra i kapp och du behöver inte göra jobbet. Så... Sitt med och så känner du att det går riktigt jävla fort och hårt så trycker du aerohjälmen när du vill. Men nu går Duncan fram och trycker fyran. Ja, hon trycker nu. Nu drar Duncan igen. Så nu ger jag också henne en ride-on. Nu pushar vi henne. Nu låter vi hoppas att hon kommer bort. Så hon trycker 8,3 watt per kilo. Det är jättebra hon trycker. Men hon kommer inte loss. Men hon grillar liksom. Och du sitter så bra. 4:e hjul, 5:e hjul. Chilla. Nej, nu gick hon upp till 167 i puls, nu är hon nere på 166, men hon har inte kommit någonstans. Så att, det där är bara bra att hon gör så där. Vila Lisa. Det händer ingenting, nu har hon slagit av på takten. Nu vilar hon längst fram. Så fältet kommer att tryckas ihop. Bra, du ligger där. Jättebra. Vila. Vila. Det trycks ihop fältet. Bara är det hjälmen. 32 kilometer.
nästan vackert. Ja, Lisa, vi föreslår att du sparar Arielman. Det är ingen som har fått ångvält eller någonting annat, så att det är det bästa power-upen du kan ha. Och nu är det inte så många varv kvar. Det skulle kunna vara plus och minus, eller plus och minus höll jag på att säga. Plus och draft van, eller och så trycker du iväg den och så får du någon fjäder och så kommer det plus igen. Så att nu kör vi på, du har den här i bakfickan. Skulle du behöva någon gång så har du den som reservplan och kunna använda den. Men nu använder vi klungan som din power-up hela tiden. Och du känner nästan själv att det går faktiskt bättre att inte använda power-up. För att då koncentrerar du dig bättre på att använda klungan jämnt och bra. Använder du en power-up så kanske du flyger fram längst fram och då var ju power-upen förgäves. Jättebra kört. Och jag lovar dig, nu Lissi kommer inte trycka nu igen. Så nu släpper du förbi några draghästar till. Och så låter vi draghästarna gå fram och vi kollar, vi slänger ett getöga på hastigheten, men den är ganska låg. Så det blir en normal backe med 330 watt hela vägen upp. Och du kan börja trycka nu om 3 sekunder. 2, 1, 0. Här kan du komma in nu och börja trycka lite grann. 330. Och så titta vad bra fart du får. Jättebra. Lugn och fin på 330. Jättebra. Du ligger så bra med. Flyt med. Okej, det blir lite högre watt för att de andra bombar på mig. Tack vare att du har tungan rätt i mun så har du ju jättebra koll på läget. Snyggt, Lisa. Och nu vilar du. Nu vilar du, för nu är hastigheten över 41. Så då är vi uppe på en normal hastighet där du får bättre draft. Vila, vila, vila. Snyggt, Lisa. Vila, vila, vila. Det kommer att göra lite ont sista varvet för att alla trycker på så mycket. Men du kan drafta på folk. Och du sparar på din power-up sista varvet. Det är långt kvar tills dess. Men då vet du att du har det absolut bästa. Och när vi dansar ner genom klungan och det är högre fart än det här. Men du kommer komma här. Då börjar du tänka vilken växel du vill köra på din kickerbike. Och du vet att du accelererar genom fältet bakifrån. Eller någonstans härifrån. Och så trycker du power-upen här sen då. Och så liksom bara bombar du på. För att ännu, ja, du kommer trycka power-upen ännu lite tidigare för att slungas runt i kurvan och bara trycka plattan i botten och komma förbi de sista personerna här och så bara åka först över mållinjen. Så att det fixar vi. Och vi ska mentalt sätta oss in på det nu några varv så att vi har gången. Så stolt över dig om du ligger 10 eller bakåt i position, för då har du mera bättre sweet spot draft. Barbara Frisch ligger också långt bak och draftar. Vila, vila, vila. Det finns ingen anledning att komma fram här nu, så nu är det bara bra om du kan lägga det långt bak tidigare. Ha det lugnt. Ni som ligger så långt bak nu, det är så bra för ni får sån slingshot-effekt här nu. Ni kommer fram här, vare sig ni vill eller inte, kommer ni fram här. Och så skruvar man upp tempot, sakta, sakta, sakta skruvar upp tempot nu till 330 watt. 330 watt. Och så går vi upp i backen. Och så bara flyter du med. Och det gör det. Du behöver inte slå på takten, men flyt med. Flyt med uppför. Jämnt och bra uppför. Jämnt och bra uppför. Det är jättebra ut. Härligt. Och du har liksom, du bara tittar på klungan och bara, ja, jag ligger jättestabilt här. Jämnt och bra, nu kan du slå på takten. Vila, vila, vila. Vila, vila, vila. Jättebra kört. Mycket bra. Låt dem ticka där framme. Låt dem ticka. Det är alldeles för tidigt att ticka. Låt dem ticka och du bara ligger med i den lilla tempoökning som blir nu. Vila med. Vila med. Flyt med. Liten kick här bara. Snyggt. Snyggt. Ni kommer komma i kapp innan portalen. Vila, vila, vila.
Det var Duncan igen och så Simenk. Vila, vila, vila. Nu är ni kapp och de får trycka jättehårt för att anpassa sig till klungan för att komma med. Duncan går upp nu på 315 watt, 320, 330 watt för att bara flytta med. Och jättebra, och nu är hon sist. Så vila, vila, vila. Det går inte att komma loss från den här klungan som är så stark. Så du har världens bästa draghästar. Visar du riktigt, riktigt bra. Två varv kvar nu. Vad sa du? Max. Ja, precis. Det är max 5 minuter i tid och liksom, du behöver inte ens gå på max, utan du ligger så jävla lugnt och fint nu. Det finns ingen chans att Lissi kan dra själv. För du behöver inte ens svara på om hon skulle försöka. Det kommer inte hända. Det är för många orutinerade som kommer att dra. Och särskilt ner genom parken så kommer ni alltid i kast. Så vi håller upp i planen. Ja, det ska vi bara trycka. Vad fanns det något längre ner? Nej, ta tryckten. Snyggt, och så bara flyt med på där. Perfekt, perfekt. Flyt med. Titta, det är folk som trycker aerohjälmar nu. Det är helt sjukt, vad tror de? Flyt med bara, vila. Du har draften genom klungan. Så du bara ligger kvar på den här vatten. Du behöver inte öka, utan nu kan du faktiskt slå av på takten lite. Och det kommer vara en fördröjning när du nu lägger dig i rygg på de andra. Och det är alltså bra, det är bra. För då kan du vila på det här. Du har den bästa positionen. Oj, vad många som trycker sina aerohjälmar. Det är bara le åt det. Le åt att de trycker aerohjälmarna och kanske får ett plustecken som power-upsen på sista varvet. Du har den bästa power-upsen nu. Och vila, vila, vila. Det är ingen som höjer tempot där framme. De vet att de kommer komma ikapp. Vila du också. Vila, vila, vila. Det är en mental karta av parken. Vila, vila, vila. Men tänk dig nu hur det kommer att vara högt tempo här. Och du vill ligga med tungan rätt i mun bakom en, två, tre stycken åkare. Och du kommer trycka och komma igenom och trycka din power-up här kommer du trycka den. Ja, och då är det inte långt kvar och vi kommer hjälpa dig att räkna ner. Och vi kommer räkna och heja på dig. Och du kommer bara kunna titta ner i backen och pressa ner så höga watt som möjligt i pedalerna. Ja, det är någon som ökar tempot, men det är, låt dem bara göra det. Hon har kanske plan att sticka första sista varvet nu, men ni har ett varv kvar nu, eller hur? Yes. Ja, vila, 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 vila. Ja, men det blir jättebra, sa det. Det bra. Så jäkla bra, Lisa. Vila, vila. Ta det lugnt nu. Eller vila, det betyder att ta det lite lugnt. Släpp förbi dig några andra. Jämnt och bra tryck. Och så kommer det bli hårdkörning uppför i backen. Men vi ska tajma backen principiellt på samma sätt. Och sen så ska du bara ligga som 3, 4, 5 där någonstans. 6, 7 är jättebra också när vi kommer upp för backen liksom. Men nu ligger du helt rätt. Ta det lugnt. Ta det lugnt nedför. Vila, andas. Du kan dricka lite eller hälla vatten på dig, du får göra vad du vill, men bara ta det lugnt. Flyt med bara. Nu koncentrerar vi oss. Bra, så... Ja. Lagom tryck nu, 350 watt nu. Så jämnt och bra tryck. Bra, jämnt och bra. Bestäm dig för jämnt och bra tryck, inte för hårt. Men jämnt och bra. Håll jämnheten själv nu. Jämnheten och hårt tryck. Nu flyter vi med. Nu flyter vi med bara. Du behöver inte stressa, utan flyt med den här klungan. Bra. Flyt med de där främre. Du behöver inte etablera att komma fram för långt. Men flyt med de här. Mycket bra. Jättebra. Det är många starka. Den kan beföra och dra dig. Du bara flyter på hennes hjul. Flyt och lägg dig bakom henne. Så ja. Bara diktan. Diktan, och så vilar du lite nu. Vila, vila, vila. Du vill inte komma före nu. Vila, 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 vila. Vila, vila, vila. Vila, vila, vila. Vila, vila, vila.
Vila. Nu börjar jag skruva upp tempot. Nu skruvar du upp tempot och hänger med i tempoökningen som blir. Så kör vi. Så kommer du, så trycker du din power up nu och så kör vi. Allt vad du kan. Kom igen nu. Häng på nu. Nu kör vi. Allt vad du kan. 3, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja! Du tog det! Så jävla grym! Lisa! Du är så jävla grym! Wow, Lisa! Boom! Boom, Lisa! Wow! Ja, det är coolt! Du är så jävla grym! Du är så jävla maskin! Det där var det sjukt bästa du... Alltså, du gjorde så jävla bra spurt! Wow! Jag vill läsa på när jag såg henne i... Lisa, vi ska bara beställa lite käk. Häng kvar! Kör bara, stäng in det. Du vet vad jag gillar. Ja, men fan vad grym du är, Lisa! Seger! Nice. Kom det upp på din skärm att du vann? Ja. Så jävla grym! Ja, riktigt kul. Jag stänger av inspelningen nu. Yes. Stort grattis. Alltså, du kommer nog att få lite påhejning nu från alla håll och kanter. Men jag laddar upp videon så får du den sen. Ja, tack. Grymt. Njut av det här nu, Lisa. Vi snackar mer sen. Njut av det här nu. Vi tar... Bara... Gör vad du vill. Fan, high five! Bra! Ja, hej då! Robin hälsar. Ja, tack Robin för hjälpen. Grymt. Verkligen grymt. Hej då! Hej då!